Tjena. God dag, farbror Petsen. Nej, men god dag på er. Det är storfrämmande som kommer, tror jag. Ja, mamma undrar om hon kunde få köpa några ägg. Jaha, det ska nog gå bra, ser du. Har ni slut på er? Eller värper inte höns längre? Mamma slängde dem i backen. Bombkrasch! Tyst! Det gjorde hon inte alls det. Hon hade samlat ihop alla äggen i en skål. Och sen när hon skulle gå in så halkade hon och tappade alltihopa. Boom, bang, crash! Sluta nu! Ja, så nu undrar jag om hon kunde få köpa några fler ägg. Åtminstone 6 stycken, men helst några fler. Ja då, det ska gå bra, ser du. Vi går in och tittar. Stor främmande. Först bröten alla benen, och sen huvudet, och sen halsen, och sen näsan. Och sen så åker alla tänderna och ramlar på småbitar. Och sen så fötterna frickades. Och det var alldeles blodigt äckligt. Och det var fullt med ägg. Det var ju förskräckligt att råka ut för en sån olycka. Hoppas hon inte slog sig. Nej, det gick bra. Ja, det var tur det. Men det är ju fantastiskt vad mycket fantasi det kan finnas i så lite person. Vi går in, så du, för jag har ju äggen. Hej, vadå? En vild liten dam, det där. Tjopp i backen! Hej, vadå? Titta! Ni kan få 6 stycken om du vill. Ja, tack. Men vi ska betala den. Det är inte så noga. Jag har kvar så det räcker till mig. Findus, han tycker inte om ägg. Nej. Om jag ger honom ett hårdkokt ägg, då spelar han bara boll med det. Ja. Så där. Ja. Då kan... Nej, gå ut med kälken igen och så ruska av er ordentligt utanför innan ni kommer in. Tänk, nu är det nästan slut på kakorna igen. Ja, vi får baka nya pepparkakor innan jul. Har ni bakat några pepparkakor än? Nej. Och nästa gång så får inte Josefina vara med. För förra gången så hade hon senap i degen. Det är gott med senap. Nej, men gör inte så. Du får... Ja. Tur för dig. Findus lurade dig. Ja, han är nästan lika busig som du.
pappa säger ifall jag inte är snäll då får jag inga julklappar. Fast det är tomten som kommer med julklapparna. Och han vet ju inte ifall jag har varit snäll eller inte. Och kommer han varje år? Ja, och då får vi julklappar. Jaha. Men händer det inte att han glömmer bort att komma ibland? Nej, han kommer alltid med en stor säck på ryggen. Jaha, och han kommer varje jul. För ser du, när jag var liten, då hände det att han glömde bort att komma. Jag tror inte på tomten. Men det är jag. Jag med! Ja. En gång så såg jag en tomte som var så här stor. Han var nästan stor som hela huset. Han hade skäggen. De var jättelångt. Det täckte nästan hela huset. Och fötterna var så här stora. Och ögonen rullade runt så det inte var klokna. Han hade skosnören som var långa som hela huset. Ja, jag tror på vartenda ord. Jag med. Ja, jag tror också att tomten kan se ut lite hur som helst. Ja, ibland så kan han vara jättestor. Och ibland så, ja då kan han ju se ut som vilken gubbe som helst. Och ibland, ja då kan han vara liten som Findus. Ja, men oftast så är han liten, tror jag. Och i England så hänger barnen, de hänger upp en strumpa på kvällen innan julafton. Strumpa? Och sen på natten så kommer det en tomte som går runt hela gården. Så kryper han ner i skorstenen. Så lägger han i en massa paketer. Strumpa. Så det är proppfullt. Och sen på morgonen när barnen går upp så kan de bara ta och titta på de här paketen. Strumpa. Så kan de leka med dem och göra vad de vill. Tomten, han måste vara smart. Fast det händer kanske ibland också att han fastnar där i skorstenen. Då är det inte roligt om han inte kommer loss. Kommer inte loss eller någonting. Tänk om han skulle göra det. Sen när han sätter på spisen så blir han helt svart. När Lasse berättar om England, där tomten kommer ner genom skorsten och lägger julklappar i barnas upphängda strumpor, blir Petson riktigt förtjust. Tänk om Findus kunde få sin julklapp så. Då skulle han inte behöva bygga en omöjlig tomtemaskin. Det tror inte jag på. Men Findus vill väl inte ha julklappar i strumporna förstås. Han tycker som barnen att tomten ska komma själv med julklappsäcken. Fast nu verkar det som han tror lite på det här med strumporna i alla fall. Det är mest spännande innan tomten kommer och man går och väntar. Då står vi i fönstret och vi ser han flytta när han kommer. Jaha. Ja, när jag var liten då kunde det hända att han bara kom och kastade in säcken och sa god jul och så försvann han. Man hann inte få en skymt av honom. Och så är det nog ofta nu också, tror ni inte det? Ta en pepparkaka till nu. Så, och titta, nu har det inte börjat snöa, men det kommer det nog säkert att göra. Nej, så är det inte nu. Nu knackar han på dörren. Han kom. Knackar, han river nästan hela kom. Huset. Nej, kommer han inte in? Han knackar. Och då springer vi öppna och släpper in honom. Att ni vågar! Åh, jul, säger han. Åh. Finns det några snälla barn här? Nej, men vi får julklappar ändå. Åh, sån ja, tur! Man behöver inte vara särskilt snäll. Nej. Ibland kommer han in och sätter sig och delar ut alla julklapparna. Så dricker en glögg också. Wow. Men någon gång har det bara hänt att han har lämnat säcken. Och sagt att han har så många att gå till, så han måste iväg. Vänta nu, vad var det där? Vad var det där sista som du sa där? Jo, ibland har det hänt att han bara har lämnat säcken och sagt att han har så många att gå till, så han måste iväg. Ja, just det. Så är det nog. Att ibland kommer inte tomten fast han har lovat att göra det. Och då är det ju någon annan som måste klä ut sig istället. Nej. Jag tror att det alltid är någon som klär ut sig. Nej. En gång, farbror Petson, då trodde Lasse att det var du som klädde ut dig. Nej, trodde han det? Nej, ser du, det var det inte. Det kan jag lova.
farbror Pettersson, du ser ut som en tomte. Han! Tycker du det? Ja. Han ser ut som en tomte. Ja, det kan du nog ha rätt i. Vad tänker jag? Känner mig som en tomte ibland. Nu måste vi nog gå hem med äggen. Kom nu, Josefula. Vi ska hem. Nej, nej, gå inte. Kom nu, Kisselasse, vi ska hem. Nej, och glöm inte att hälsa mamma. Tack för äggen, äggkorgen, saften och pepparkakorna då. Varsågod. Pettersson är ordentligt bekymrad. Nu vill väl Findus ha det precis som barnen berättar. Det går inte att bygga en tomte som kommer in och pratar. Det här blir bara värre och värre.